Och jag fick en... Nej, jag blev knivad. Anton. Ja, men hur läggs man som en sampe? Och välkomna ska ni vara till lite CSGO Gun Game här idag. Och jag kör med Anton. Tjena, tjena. Så yes, vi ska liksom köra en tävling om vem som vinner det först. Eller om det är ens någon av oss som vinner. Skitsamma, glöm inte att tumma upp videon om du vill se mer Gun Games där jag liksom kör mot andra personer. Idag är det Anton. Några av er kan känna igen från min livestream häromdagen. Drunk as fuck. Ja, precis. Anton Axbom. Riktigt skön snubbe för övrigt. Nej, men skitsamma. Vi... Vänta, är vi ens samma lag? Nej, det är vi inte. Nej. Nu kör vi. Oj, oj, oj. Vi har suttit i typ en timme och försökt komma in. Fuck you. Försökt komma in i... Men vad fan, det går ju bra för dig. Och där är du. Nej, jag börjar lagga. Nej, jag orkar inte. Nu är jag typ tillbaks. Snälla, nej. Jag får inte. Jag laggar FPS-mässigt och internet-mässigt, så det är liksom... Det kan inte få bra att vi gör det. Men det är ingenting som är bra, det känns som att du ska inte rekorda liksom. Nej, Shadowplay funkar inte. Ja, Shadowplay funkar inte och fucking OBS laggar och... Vi kommer in på Vans skitserver som råder vid pinga 100. Och vi har försökt leta efter server i en timme typ. Fattar, det är inget bra om den här meningen alltså. Men ändå sitter jag här och gör en video, så jag tycker verkligen att ni borde lämna en fet tumme upp och en prenumerantation. Säger man så? Du. Prenumerera på kanalen om ni är nya helt enkelt, så gör ni min dag lite roligare. Där har vi dig, tror jag. Nej. Men hur lärde vi känna varandra? Du, det var... Jag känner som jag alltid nämnde det, men... Kodtiderna. Ja, kodtiderna. Han, Anton var, ja precis, GFX-er till vår klan typ. Photoshopade riktigt coola grejer. Men nu är det ingen mer Photoshop. Nej, we'll see us. Let's check out the camera. Men jag tycker du ska börja Photoshopa henne till mig. Åh, nej, den här shotgunen suger ju. Fuck mig alltså. Yes, alltså jag såg det hela tiden, jag bara, han ska döda. Så kom du bakom mig. Det var inte jag, fast det hade kunnat vara jag. Åh, oh yes. Nej, alltså vänta. Vilket vapen är du på? Revolven. Men varför dör han inte? Och jag kommer inte få en, jag svär. Fuck you. Ja. Nej, okej, kolla warbangen. Hade jag fått den hade det varit. Nej. Fitta! Oh my god! Oh shit, vi misslag också. Nej, du räddade mig alltså. Han hade också kniv. Gjorde jag? Åh nej, alltså jag är så fucking rädd att bli dödad. Vänta, har vi någon bot i vårt lag? Nej. Fucking... Den här vill jag inte ha. Revolven. Nej! Alltså jag vet inte hur många jag var ifrån. Ja, skitsamma. Men vi kör en till, så vi syns när vi är inne i nästa game. Okej, nu är vi inne på game nummer 2 och det är inte många som har gjort något. Okej, nu börjar rulla in till spelare. Jag laggar FPS-mässigt och jag laggar internet-mässigt. Alltså det är ingenting bra. Men jag håller faktiskt på... Vad där igen? Är det du som hänger där? Nej. Snälla, låt mig få en yes. Vem söker kniv? Åh, det går bra här. Oj, oj, oj. Oj, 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 jag missar alla skott. Oh, shit. Okej, sådär. Nu fick vi en bra start. Så jag kommer få fiber ganska snart, hoppas jag. De håller på med fiber. Så då blir det bra nät. Så då slipper jag internetlagget som jag tjatar om hela tiden. Men ni ser liksom min ping. Kolla min ping. 235 och jag sitter här i rekorden ändå. Inte det jävligt starkt av mig, gott folk. Skitsamma. Och sen så kommer jag... Jag kommer snart beställa delar till en ny dator, jag kommer bygga upp min egna dator och jag funderar på att göra en video om det. Så ni kan gärna kommentera i kommentarsfältet om ni vill att jag ska göra en video när jag bygger upp min dator. För jag kommer köpa en ny, inte en ny dator, jag kommer köpa datordelar och bygga upp en dator med min kompis som vet mycket om datorer och kan bygga datorer. Då kommer jag inte lagga FPS-mässigt och då kommer inte jag lagga internetmässigt sen jag har fiber. Så det blir alla problem med lösa liksom. Okej, nu är jag 5 av 16 så... Oh, är det du? Nej, det var fucking botmark! Botmark dödade mig. De här bottarna, ni kanske tror att de här är asdåliga, men de här är faktiskt bra. De blir faja och skit. Ja, de vet ju vart man är, de har ju liksom Warlock. Alltså, helt seriöst.
Vad gör han? Men den här shotgunen, den är ju sämst alltså. Fy fan vad värdet är sån här. Åh, jag fick en... Nej, jag blir knivad. Anton, fuck you. Nej. Vart blev jag skjuten då? Vart är han? Alltså, nej, nu måste jag börja leverera det, känner jag. Okej, ni på YouTube ser ju inte att det laggar. För jag... Man kan bara ladda upp YouTube-videos till 60 fps. Men jag spelar ju 144 egentligen, så för mig blir det jättestor skillnad. Nej. Ja då, jag är satt i vinna på toppen. Det var jag botten. Jag träffar han ju. Nej. Alltså jag ska vinna här. Men jag är snart på kniv. Va? Fick jag inte han? Okej. Där. Nej. Nu. Jag pallar inte att du vinner igen. Fast du vann inte för... Ja då! Åh, jag var ju inte så jävla långt ifrån alltså. Jag hade... Vad det var, det står där. 12 och jag är... Ja, skitsamma, det var det. Hoppas du tyckte videon var rolig i alla fall. Glöm inte att ge videon en fet tumme upp. För jag laggade och ändå spelade in, känner jag förtjänar en like. Kommentera om ni vill se en video där jag bygger min egen dator. Det vore jävligt nice att se om ni tycker det är coolt liksom. Eller vad som helst. Yes, glöm inte att följa mig på Twitch. Jag kommer att börja livestreama mer här i framtiden. Så länk finns i beskrivningen. Annars så tackar jag Anton för den hela tiden. Så ha det bra och hej då. Hej då.